Hej och välkomna till dagens webcast där vi har med oss Aptahem som har en frågestund gällande sin nya emission. Med oss har vi VD Mikael Lindstam som kommer att presentera och svara på frågorna under Q&A-delen. Har ni frågor så går det bra att använda formuläret till höger om sändningen. Och med det så lämnar jag över ordet till Mikael. Varsågod. Tack så mycket för den introduktionen och god förmiddag allihopa som är med och lyssnar i denna frågestund. Jag tänkte köra en kort presentation för ni som inte har så mycket koll på Aptahem men ändå har liksom tittat in så här på förmiddagen. Och då heter vi Aptahem och vi är publikbolag. Och vi kör just nu en emission, så därför kör vi också en möjlighet för er aktieägare eller intressenter att ta del lite vad vi är för några. Och sen kan ni läsa mer på hemsidor och liknande. Men vi är då ett bolag som är i klinisk fas, ett biotekbolag. Och vi tittar då på disruptiva, omvälvande möjligheter att behandla väldigt tuffa inflammatoriska sjukdomstillstånd. Och jag ska gå igenom lite kort vad det är för någonting. Jo, jag sa precis det att vi jobbar nu mot akuta sjukdomstillstånd. Och vi har då en grupp läkemedelskandidater som är RNA-baserade. Men det är inte RNA som i vaccinsammanhang, utan det här är RNA som man använder som byggstenar likt Lego att sätta ihop till något som heter aptamerer. Och det är då de terapeutika vi använder oss. Och då som sagt var fokus på inflammatoriska sjukdomar där vi ser väldigt liten möjlighet att få en bra respons från det som finns på marknad och i utveckling annars idag. Och vi har en huvudkandidat som heter Apta1 och den är då designad för att hjälpa till att stoppa en inflammatorisk respons i kroppen så att den leder in till en allvarlig konsekvens, till exempel vid sepsis eller andra väldigt allvarsamma inflammatoriska sjukdomar. Jag återkommer strax till vad det är för typ av sjukdomsbilder eller syndrom som man kallar dem också för. Men det är jättemycket att titta på i detta sammanhanget. Men vi har från början här nu fokuserat på sepsis och dess undergrupper och övergrupper för den delen också. Och om vi då talar om vad för möjlighet vi har här, och det är ju då ett marknadsmöjlighet och som man säger på engelska unmet need som man tittar på, och den är enorm när vi tittar på sepsis. Och sepsis är inte det enda som ingår i den här, vad ska man säga, området där Apta1 fokuserar sig på. Det är interaktionen mellan koagulation och inflammation som ni kan se här till vänster. Och det är ett område som är väldigt svårbemästrat och därav finns det här stora omättade behovet av behandlingar. Och speciellt då väldigt akuta sjukdomstillstånd som sepsis. Om vi då tittar på den här globen, eller vad vi ska kalla det för till vänster, så ser ni här att det finns olika sjukdomstillstånd. Inte bara sepsis utan CSDIC och RDS. Och RDS var ett typiskt situation som uppstod vid covid om man liksom får riktigt illa vid det sjukdomstillståndet. Det är ett akut lungtillstånd där som då kan leda till faktiskt döden i slutändan genom sepsis. Och det är då ett tillstånd som ger sepsis som sagt var. Sen har vi de tillstånd som kan uppstå efter sepsis eller vid en sepsis. Det som heter DIC som ni ser här i den här globen. Och det är ett väldigt allvarligt kondition i kroppen som uppstår. Antingen får man enorma blödningar eller en massiv koagulation, alltså trombosbildning, och så dör man av det till slut i värsta fall. Så att det finns en hel stor område att tappa in på. Men vi har fokuserat på sepsis och de möjligheter som finns runt omkring där, och detta är det. Så tittar vi på marknadspotentialen så är den ju enorm. Vi behöver inte prata om det. Och behovet av att få en behandling, och speciellt för sepsis som är och har varit, får vi hoppas då, om vi nu tar oss ända till marknaden, vilket var vår förutsättning, en enigma som man inte lyckas på massor med år, alltså decennier inte hitta någonting som hjälper fullt ut. Vi tror oss hittat en sån lösning och vi jobbar på att ta den dit och att det ska hålla in till marknadsgodkännande givetvis. Och det är det vi jobbar väldigt hårt med, att hitta partnerskap och den kliniska utvecklingen vi gör. Nåväl. Aptamera pratar jag väldigt kort om det. Det är en helt ny typ av grupp av läkemedelskandidater som påminner om antikroppar, men de är betydligt mindre i det fallet vi befinner oss i. Och de är då mer specificerade, alltså de kan bygga in på ett medicinskt taget på ett mycket mer specifikt sätt för en högre effektivitet, en högre, vad ska man säga, fit, vilket gör att man undviker eventuella potentiella sidoeffekter som kan uppstå, till exempel när man jobbar med antikroppar eller andra typer av läkemedel. Jag kan inte gå in så mycket på detta, men det händer mycket på området. Det har godkända läkemedel funnits nu och precis funnit en ny Aptamer nyligen som blir godkänd, och det finns fler som ligger i pipeline, så det håller på att booma den här typen av teknologi och dess fördelar. Och vi kan dessutom tillverka den syntetiskt, vilket är en stor fördel, att inte använda biologiskt material som då kan vara behäftade med olika toxiner och liknande när man väl håller på med det. Så det är en väldigt fin teknologi
som är till för att riktigt optimera mot medicinska targets. Och här är själva Enigma-lösningen, får vi hoppas då ju, och som vi jobbar mot. Och vad vi har sett i våra prekliniska resultat så är det här den mekanismen vi jobbar efter och som vi har kommit fram till att den är. Och det som är hemligheten är det att när man får en inflammatorisk respons i kroppen så skjuter kroppen ut det här som heter trombin som ni ser till vänster. Och trombin är då ett koagulationsfaktor som finns och den har olika docking sites på sig. Och mycket vanligt idag när man behandlar folk mot koagulationsproblem, alltså man ger då blodförtunnande antikoagulanter. Då finns det olika som väldigt välkända läkemedel som heparin till exempel, eller varan och lite sådana här olika. Vad som händer är när de går in och trycker in på det här trombinet är att de aktiverar inte bara en site så att säga här på denna trombinen. Och det gör då att man får sidoeffekter i form av blödning. Det får vi inte med Apta-1. Apta-1 binder endast ner i den gröna ringen som ni ser inne, som heter heparin binding site. Och i och med att den gör så slipper vi de här sidoeffekterna av blödning. Och det har vi mycket bevislagt i våra prekliniska studier att så är fallet. Vad som händer här är att man påverkar kroppens system väldigt snabbt. Inom 5 minuter när man ger det intravenöst då. Och vad som händer då är att man drar ner den här som heter PAR activation. Och det är då blodplättsaktiveringen. Och de här blodplättsaktiveringarna, de har en stor roll i kroppen. Det är den huvudinriktningen på deras och de aktiverar olika sorters av inflammatoriska tillstånd. Och som ni ser här till höger så är det ett antal olika sjukdomstillstånd, syndrom som då styrs av de här PARs. Så vi går från början, hugger den som signalerar neråt vad som ska hända. Och det har stora fördelar. Jag ska också säga det att då den binder in bara på den här heparinbindningen så stoppar den inte kroppens normala alltså funktion att fungera alltså i form av koagulation och blöda som ett system gör då. Och det är väldigt viktigt att komma ihåg. Så vi går bara in att ta den här överaktiveringen, stoppa den inflammatoriska responsen och det som kan hända därefter. Det är en stor fördel med denna kandidat och då slipper vi sidoeffekterna också. Och det här sker väldigt, väldigt snabbt. Så för antitrombotisk och antiinflammatorisk respons, inte antikoagulant. Och det kan jag inte visa då, det finns inte utrymme för detta, men det är ingen antikoagulant, det är en antitrombotisk agent. Men den har liknande effekter. Och vi har massor med benchmark-tester på detta som visar förträffliga resultat. Nåväl, jag kunde prata en hel dag om detta, men vi har inte så mycket tid så jag hoppar vidare. Och vad har vi då för landskap vi tittar på när det gäller konkurrens? Ja, det finns ju alltid konkurrens och konkurrens är bra. Och om vi då tittar på ett antal exempel vi har tagit fram här och oss själva så finns det ju ansträngningar ute runt omkring här och en del kan ni se här då till vänster att det är kända läkemedelsbolag som jobbar med utvecklingen av sepsisrelaterade läkemedelssubstanser. Vad som skiljer oss, vad vi kan se då, det är ju att som jag var inne på från början, vi befinner oss precis i interfacet mellan koagulation och inflammation. Tittar man på den här tabellen så ser man att antingen fungerar man på koagulationen eller på inflammationen. Och det är viktigt att komma ihåg i detta fallet. Vi ser att vi kan adressera båda sidorna. Och med det så kan vi hålla en strikt balans i vad då Apta-1 gör. Och med det förutser vi oss då att kunna täcka in en mycket större patientpopulation och ha en bredd vad det gäller helt enkelt skyddet och möjligheten att stoppa en inflammatorisk respons. Och helt enkelt som jag skriver här, en blockbuster potential. Det är ju så vi ser det. Va? Och då om vi går tillbaka till sepsis igen så är det stort behov av någonting som fungerar. Det kostar samhället jättemycket pengar och får folk lidande eller död till och med. Nåväl. Om vi tittar på vad vi håller på med, jag nämnde Apta-1, men vi har faktiskt fler aptamerer i vår skydd och det ser ni här till vänster då, patentfamiljer, där finns 3 stycken i vår patentfamilj 1, vi har fokuserat på Apta-1 och som ni ser i pilen så befinner vi oss nu i fas 1, klinisk fas 1 och nu väntar vi på att slutrapportera denna. Det ligger med våra tredjepartsutförare, olika CRO som man säger, alltså professionella klinikutförare eller då helt enkelt tjänsteutförare inom det här gebitet. Och så fort vi har den så ska vi ta nästa steg givetvis, vilket är då proof of concept som jag har nämnt i andra sammanhang här. Då vi ska visa på effektiviteten av det. Så det ser vi väldigt mycket framåt.
Men då först att rapportera den finala rapporten för vår fas 1-studie. De andra aptamerna har vi inte rört så mycket utom apta 2. Titta på den lite, den påminner om apta 1. Med mer resurser, det vill säga pengar, tid och folk, så skulle vi kunna göra mycket där. Men just nu fokuserar vi enbart på apta 1 och ta den så snabbt framåt som möjligt i klinik och mot en marknad någon dag. Apta 1 har också ett eget skydd i form av ett use-skydd, och det betyder att det är den terapeutiska användningen av apta 1, och det är ett fantastiskt stort patent med många länder i skydd, patentfamilj 2. Och det är en styrka att ha detta här, eller det är en nödvändig styrka att ha ett bolag som oss. Annars har man ingenting att sälja förutom de resultat man har. Så det här är kärnan i att lyfta bolaget mot en marknad. Vi har team givetvis, och det är ett väldigt sammansvetsat litet team, men mycket effektivt team med väldigt fina experter. Vissa är världsledande på sitt fält helt enkelt. När det gäller då områden vad de håller på med. Jag ska inte säga så mycket om det, men vi är ett väldigt bra team som managerar allting och överser allting. Och jobbar mot då professionella utförare vid sidan om. Men vi styr allting som sker. Vi lämnar aldrig ut till någon annan att styra. Det ska jag vara väldigt viktigt att påpeka här. Vi jobbar ju givetvis då som jag sagt med professionella utförare. Och några av dem ser ni här nere helt enkelt. Och de är ju välkända för de som är i branschen. Och vet att de levererar enligt sin professionalism. Vi har också en styrelse som ni ser till höger. En sexhövdad sådan med olika kompetenser, och för vissa av er är de säkert välkända, några av dem. Stort stöd för mig och resten av management i bolaget när vi kör på. Så tiden börjar rulla på lite, så vi ska sammanfatta då, och jag kallar det för en snapshot. Vad är det vi fokuserar just nu på? Jo, det ser ni överst där. Vi söker ju partnerskap, jag kan bara återkomma till det, det har varit vår resa hela tiden, till att kunna ta vår kandidat det vidare mot en marknad, och det kan vi inte göra själva vid ett visst tillfälle när det blir både kostsamt och det behövs en mycket större bredd i kompetens och liknande. Så vårt mål är att skapa då partnerskap så snart det någonsin går. Det är något som vi alltid jobbar på. Just nu är marknaden sådan som att de behöver det här som man kallar för proof of concept. Det betyder en effektivitetssvar i patient eller liknande. Så det jobbar vi mot. Och vi är redo, så vi har ett bra paket, vi har ett datarum. Vi är redo att sälja ut vad som behövs för att man ska kunna inte sälja ut, men att man ska kunna titta och ta beslut om vilken fantastisk asset vi har. Och jag har varit inne på det, om vi ser ihop det sista här. Vi har jättefina data, det är benchmark-data mot välkända läkemedel ute på marknaden. I många fallen är vi bättre, jag ska inte säga överlägsna, för det finns alltid någon annan som ligger och lurar någonstans, men vi är jättebra. Vi har en hel intäckning av både inflammatorisk och trombotisk eller antikoagulant-sidan så att säga, eller koagulationssidan. Det är viktigt att komma ihåg. Fas 1 väntar vi nu på finala rapporten. Vi sitter helt i händerna på tredjepartsleverantörer och myndigheterna, det är väl, men vi är ju givetvis, vi hade hoppats kunna rapportera så snart som möjligt, men myndigheternas och andras kvarnar mal i sin takt. Inte mycket vi kan göra åt. Jag var inne på att det är en väldigt snabbt agerande, så det är en akut drog, och det behövs ju i de här tillfällena där oftast det är akut när det gäller sepsis. Vi ser här också att vi har en fantastisk kandidat som är inne på den antitrombotisk, antiinflammatorisk, och inte som jag nämnt innan, men vi kan se att den skyddar då vävnad, och att skydda vävnad vid till exempel sepsis är jätteviktigt, för då vad som händer är när vävnad bryts ner vid en allvarlig sepsis, och det gör att kärlen läcker, och kärlen läcker, då hamnar man till slut i chock, och det tar död på organen i värsta fall, och så dör man. Och det är det vanliga förhållandet vad som händer vid en sepsis när den rullar vidare. Det ska vi komma ihåg. Så vi har ett antal fina funktioner här, och dessa är de 3 största. Det finns mycket annat också att ta på. Vi har fina samarbetspartner, vi har en bra grupp. Vi jobbar väldigt streamlinat i bolaget, och jag har inte nämnt innan, det står här nere i vänsterhörnet. Vi har också en tillväxtmetod som har utvecklats fantastiskt bra till kostnadseffektivitet och att det vara stabil så att säga. Och andra analyser som kommer med det. Nu ska inte jag hålla er längre, utan nu låter vi frågorna gå igång, och jag tackar för tiden här, och jag hoppas ni är nöjda med vad ni lyssnar på, och så bjuder jag in till frågestund här och lämnar över till moderatorn. Tack. Då får jag tacka dig Mikael för presentationen, och så går vi över till frågorna. Hur bedömer du marknadspotentialen för apta 1? Ja, jag var inne på det här nyss i min presentation. Alltså, vi pratar om det här omättade behovet. Det är enormt, och ni ser ju själva att vi är 40 eller 50 miljarder. Hela marknaden, det är klart, man ska inte tro att man tar ett helt segment bara för man har världens bästa drog, så fungerar inte världen. Va? Men alltså,
det är enormt stort. Så marknadspotentialen behöver vi inte ens prata om. Den är väldigt stor. Och tittar vi på sepsis och den typ av sjukdomstillstånd som har varit en gåta genom många decennier här och försökt att få det löst, så är det inget snack om saken. Det är en enorm marknad. Och behov. Så de går lite hand i hand. Ibland kan det vara stort behov men marknaden är inte intresserad. Men nu är det både och givetvis, och vilket det vanligtvis är. Mm. Och när brukar bolag som utvecklar läkemedelskandidater bli som mest attraktiva för en licensaffär? Ja, jag var ju inne på det också här nyligen och jag kan ju säga det som vi hämtar hem nu från våra möten ute på fältet med potentiella partners och licenstagare är ju det att det är det här som kallas för proof of concept. Och det vanligaste proof of concept relaterat till att man gör test i patienter. Första testen är riktiga patienter och då får man så att säga ett vanligt, man söker åtminstone det som kallas för ett effektsvar. Har vi en effekt på vår läkemedelskandidat? Svar ja eller nej. Och ser man då en effekt på det och mäter och de kriterier man sätter upp regulatoriskt, så är det. Och har man det så är man mycket mer intressant så att säga. Det finns affärer som görs i preklinik eller i fas 1 och liknande, men det är inte jättevanligt. Då handlar det oftast om heta områden som folk tycker är spännande och storfarmar springer efter, eller att det är en välkänd grupp av läkemedelskandidater som är välkända. Så det handlar om att man ska känna sig trygg med någonting när man tittar på sådana grejer. Men jag skulle säga proof of concept är absolut den inflektionspunkt de flesta söker och behöver söka för att nå traction med ett partnerskap. Mm. Och hur ser betalningsviljan ut för en sådan behandling som skulle kunna bli möjlig med Aptaet? Betalningsviljan, ja, det kan ju själv räkna ut att står man inför att behandla en patient som riskerar att dö och i sepsisfallet, om vi ska ta fram det, så de läkare vi har pratat med, så när man kommer till en viss punkt så rör man inte patienten längre, utan man vet att det är slut helt enkelt. Och det är ju ingen som vill se någon ligga och dö när man inte kan göra någonting. Och den är ju väldigt hög, såvida man kommer fram med en behandling som verkligen fungerar. Det finns ju standard of care idag, alltså behandlingar och triader och liknande på sjukhus som man behandlar detta. Men det är inte alltid det hjälper, och den vanligaste behandlingsformen är ju med antibiotika såvida det är en bakteriell infektion. Det kan ju vara en virusinfektion som vi hade vid covid här till exempel, eller en svampinfektion. Och det finns andra orsaker, mekaniska orsaker som kan ge upphov till sepsis till exempel. Så jag skulle säga det är ett långt svar på din fråga, men betalningsvilligheten är jag skulle säga enorm. För att efterspelet av en sepsis, om man överlever eller vice versa inte gör det är väldigt kostsamt och lidande för många som är involverade. Så att det kostar samhället väldigt mycket pengar om de blir så sjuka i sepsis så att de blir handikappade eller dör. Så mycket kan jag säga. Så att den finns. Förstår. Och vad måste ske i närtid för att ni ska ta nästa steg i studien? Ja, det som ska ske i närtid nu är ju det som jag nämner också här i min korta presentation här, att vi får rapporten från kliniska fas 1A rapporterad. Den är A och O, och så vi kan börja titta på också på de innan här också oblindade resultaten, eller avblindade resultat som det är, för det har varit en blindstudie så vi vet inte vem som har fått Aptaet och inte fått Aptaet. Även om vi kan tidigare tittat på de här resultaten och säga att ja men okej. Men nu vill vi veta vem var det explicit, och det vill ju till för att man ska konkludera den här studien. Så att den måste komma i hamn, och det är ju regulatoriskt också här, så att det måste ju vara klart innan. Vi jobbar under tiden här med nästa steg givetvis, och vi sitter ju inte och rullar tummarna och väntar på detta, och trots att vi är väldigt otåliga och tycker allting ska gå 100 gånger snabbare, så ligger det inte i våra händer det här andra jag har berättat om. Men för den delen så sitter vi då helt enkelt och jobbar med nästa steg och träffar specialister och annat under tiden, så att när vi tittar på kliniken framöver så försöker vi samla ett gäng väldigt kunniga personer inom sina respektive områden för en klinikutveckling. Så att vi kör på med massa saker, och givetvis så är det mycket data som ska rapporteras och det är annat som händer på bolaget. Så att ja, jag vet inte om det var fullt svar, men det finns alltid att göra. Ja, jag förstår. Okej, nästa fråga då. Ni har gjort en hel del tester, undersökningar och fått en del resultat kring verkningen eller proof of concept av Aptaet. Hur är er känsla inför fas 1B? Tror ni starkt på positivt utfall?
Ja, för det första så när det gäller hur den fungerar så att säga, ja, det har vi ju fått genom vår preklinik givetvis. Så vi har ju fått indikationer i olika modeller vi använder oss av som pekar hit och dit och som man sedan kan spilla över på eventuellt hur det skulle fungera i människa. Men det ultimata är ju att titta på de patienter man studerar sen. Det kan skilja sig i människa, det vet vi inte, så det är liksom en unknown, men man kan göra väldigt goda prediktioner på vad vi kan förvänta. Så det ligger ju givetvis till grund till det när vi sätter upp de här studiepaketen. Vad ska vi titta, vilken dos ska vi ge och etc. Så att säga vilka utläsningar eller vilka endpoints som man säger på fikonspråk vi vill titta på helt enkelt. Så att just nu har jag inte mer att säga om det tills vi då meddelar huruvida det här kommer att se ut framöver. Jag förstår. Nästa fråga då. Om vi har ett positivt utfall under 1B, hur ser ni då på framtida finansiering efter TO8? Ja, ett B-utfall, det är ju då en proof of concept även om det är i friska frivilliga men dock som har stimulerats med toxin i en vedertagen modell. Så man får helt enkelt inflammatorisk respons i dessa friska frivilliga och därefter så gör man en utläsning på hur vår läkemedelskandidat fungerar. Jag ska bemärka att det är inte patienter, men vi har tittat på det som en gångbar modell för att kunna se framåt för patientstudier då, att göra dem mer exakt, alltså få så lite diskrepans som möjligt. Så att ja, jag vet inte om det var svar på din fråga där, men ja, jag håller där. Jag kanske formulerade fel, men jag vill se. Yes. Och har ni fått någon information om hur det går med fas 1 sedan inlämning? Finns det någon risk för kompletterande uppgifter som ska in eller ska korrigeras? Ja, jag kan inte sitta och berätta allting som finns här. Det är ju liksom förhöljt i att vi inte kan gå ut med det förrän vi har rapporterat fullt ut här. Men preliminärt kan jag säga så, och det har vi ju sagt redan sedan i senhösten här, att vi ser inga konstigheter just nu, och tills vi har helt oblinda resultat i våra händer så är det inte så mycket mer att säga. Men jag hoppas inte, och jag förväntar mig inte heller att det ska vara någonting. Och komplementerande, nej, det kan jag inte se i en sån här studie eftersom det är en säkerhets- och en tolerabilitetsstudie helt enkelt. Så att det här resultaten, så här ser det ut. Vi har rapporterat vad vi kan se att den tolereras bra och framstår som säker. Så att det är vad vi får förhålla oss till nu tills vi faktiskt kan rapportera mer preliminära data om så kommer, och sen den finala rapporten. Yes. Och när räknar ni med start av fas 1B och hur länge kommer det att pågå? Hur många kohorter räknar ni med? Oj, jag kan inte säga någonting idag om antalet kohorter faktiskt, utan det får vi återkomma med när vi väl annonserar ett B-studiens vad ska man säga, upplägg helt enkelt. Hur lång tid den kommer att ta beror på hur många kohorter man kör givetvis, och det beror också på de här då, tidsslottarna man kan få med den kliniska utföraren. Så det är lite svårt att säga om det. Vi vill ju alltid komma igång så snart det går, men som jag precis varit inne på här så måste vi få ett antal saker gjorda innan vi kan gå i nästa steg helt enkelt. Det krävs att myndigheten säger okej, det här är finalt innan det går ett startskott. Så att jag får helt enkelt återkomma. Men inom oss i Aptahem så hade det gärna hänt i förrgår eller ännu tidigare än så. Va? Så är det. Såna är vi. Vi är väldigt otåliga, men vi gör så mycket vi kan och sen så ligger det i händerna på andra. Givetvis jagar vi dem med piska så mycket vi kan, men en myndighet kommer inte med piskan precis, utan man får stilla göra så gott man kan, och sen så ligger det i deras händer. Yes, jag förstår. Sista frågan då. Jag förstår att det Okay. Jag förstår det som att täckningsåtagandet är högre i denna emission än förra och från flera olika personer. Varför tror du det är så? Ja, det är ju ett bra, rent spontant, alltså vi släppte ju en analys, eller Analys Group släppte en analys häromdagen, och att man är publikbolag och det finns tider som gör att kurser går hit och dit och säger så, och sen finns det då kanske någon värdeindikation någon annanstans.
tyder ju på, i så fall om man ska titta på den här rapporten, att här är ett gott investeringsläge på en fantastisk läkemedelskandidat som kan ha en fantastisk uppsida. Vi har ju varit inne på det här med betalningsförmåga och villighet och sådana här saker. Och vi är ju i klinik nu, vi är på att avslöja första delen i kliniken. Så jag menar, vi har ju tagit flera steg framåt här på många sätt och vis genom åren, genom fantastiska prekliniska resultaten, har vi gjort första benet här i fas 1. Så att det är ju möjlighet att vara med här på något spännande med tanke på att prissättningen är som den är. Och vi hoppas ju fler ska gå med och följa med oss på den här resan. Själv har jag och några till i management gått in i den här. Det står kanske att läsa någonstans, men så vi tror ju stenhårt på det här projektet och vi har hållit på länge med det och vi är lika taggade som någonsin innan, om inte mer, nu när vi är klinik. Så att vi är här, vi är på och ja, folk vill vara med och stödja upp och se den här kandidaten ta sig framåt och förhoppningsvis till marknaden då. Det förtjänar alla de som har varit med och investerat i detta, men framförallt de som är i behov av en sån här behandling som förhoppningsvis Update kan ge i framtiden. Så att ja, det är där vi är idag. Det låter som ett bra avslut på dagens presentation. Och då får jag tacka dig, Mikael, för Aptahems presentation och frågestunden. Och jag vill tacka alla som har kollat in och ställt alla frågor. Så får jag tacka för idag. Tack allesammans. Tack ska ni ha.